Skål! Ja, skål! Välkomna. Ja, vi ska prata om mat naturligtvis. Liksom kvinnlig rösträtt. Varför skulle kvinnorna ha rösträtt när de själva inte vill ha det? Nej, kvinnans plats är i hemmet. Jag är inte rädd. Förlåt. För något. Mats Pettersson för kvinnans politiska rösträtt. Första motionen lades 1884. Det är 22 år sedan. Fröken Frimans krig, julhelgen i ettan.